Ola Bengtsson. Hallå? Ola, du måste hjälpa mig! Alltså, nu passar det att snacka! Vad är det här för nummer? Jag hinner inte dra den långa versionen. Har Hanna kommit ännu? Snygg Hanna, menar du? Nej, inte än. Hur så? Ola, hon kommer ha ett brev med sig idag. Ett rött kuvert. Hon får inte läsa brevet, okej? Okay? Ett rött kuvert? Vänta lite här nu. Hur kan du veta att hon har... Nej, säg inte att du har... Inte nu, Ola. Vänta! Du är Olas kompis, va? Joel! Hej. Hej! Var är du här? Jag hade bara vägarna förbi. Nej, jag ändå var i närheten så tänkte jag att jag alltid kunde... Shit, förlåt, ursäkta. Jag ska gå nu. Nej, men kom in. Vad var det? Det var... Tack. Kaffe? Joel, hur är det egentligen? Bra. Jag är bra. Jättebra. Eller?
Eller vadå? Nej, du är lite tyst bara. Eller... tystare, menar jag. Det är... lite trött bara. Det blev lite sent igår. Hanna, jag... Det är så att jag har... har kommit hit idag för att jag... Alltså... Det är lugnt, Joel. Du känner inte mig så bra. Vi har ju bara setts några gånger när du varit med på kontoret och så. Men om du behöver någon att prata med så är jag en jättebra lyssnare. Okej? Börjar inte du snart? Shit! Jag är ledsen, men jag måste typ springa nu så... Det är inget problem. Det är lugnt. Kan du låna toaletten? Nu? Men fan då? Jag vet att du blyg och så, men... Vad håller du på med? Helt oskyldigt, Romeo! Två kollegor som tar en fika bara, inget annat. Det var inte så jag menade. Varför har du inte tagit brevet? För att inte du bad mig att ta brevet. Jag skulle inte låta henne läsa brevet. Det finns en skillnad där, vet du. Men jag menade ju att... Det menade du säkert. Vilken tid det tog förresten. Nej. Mm.
Nej, inte heller. Men det var bara satt snabbt på och råkade sig. Ja, inte. Det var som fan. Kolla. Hon gillar brevet. Vad är problemet? Jag glömde skriva mitt namn. Oj. Fan vad dumt. Tyra som bad om ditt nummer innan då. Långa versioner på mitt kontor sen. Det är också problemet då.